Har ni testat groddar någon gång? Jag kan bara berätta det. Det är väldigt, väldigt, väldigt enkelt. Jag får jättemånga mejl och undrar om jag groddar själv. Och ja, det är klart att jag groddar själv. Det är väldigt, väldigt, väldigt enkelt, som sagt var. Och jag tänkte att jag skulle göra en liten, liten video för bara för att visa hur man groddar helt enkelt. Och det finns lite olika varianter av groddningsanordningar. Och jag har med mig 3 stycken av mina favoriter här idag. Det finns en då som har liksom 4 olika lager. Och då kan man grodda flera olika groddar samtidigt. Och det finns lite varianter. Här har även en terrakotta som är väldigt fin om man vill ha någonting snyggt i köket kanske. Men den här är absolut min favorit. För den har en sil längst upp också. Och det är lite det när man groddar. Så är det så att man ska blötlägga dem och sen så ska man skölja dem varje dag och sen ska man hälla ut dem. Och det här blir så himla smidigt helt enkelt. Så det är den vi ska använda här idag. Och det vi ska grodda, det är alfagroddar, ekologiska som jag har med mig. Finns lite blandade att köpa av olika märken och så vidare, men väldigt prisvärt helt enkelt. Man får väldigt mycket för pengarna helt enkelt. Så här har vi en liten burk då. Och här lägger jag med groddarna. De har då varit blötlagda i 1 dygn. Så man lägger dem först med vatten och ställer dem så får de stå 1 dygn. Och sen så silar man dem och lägger dem här i. Så häller man bara på lite vatten här. Så här. Gör man varje morgon. Väldigt enkelt innan man åker till jobbet eller skolan och sådär. Skakar om lite grann. Och så häller man ut dem. Så här. Vattnet. Och där. Så kommer det bli så här. Varje morgon så sköljer man dem. Och så kommer ni se att de börjar växa lite grann. Och det är kul för barn också att se när någonting växer och vad det blir mat liksom. Och det färdiga resultatet efter 4-5 dagar någonstans där. Det är det här. Och alfagroddar är väldigt enkelt att grodda. Även mungbönor och linser. Så ska ni börja med någonting att grodda så mungbönor och linser och alfagroddar. Det blir aldrig fel. Andra groddar kan vara lite mer trixigare. Men börja med det och jag lovar er. Ni blir glatt överraskade. Det är mycket mat ni får för pengarna. Så gör det här med.